Idag ska jag testa en ny Kaja-produkt och det är imorgon så jag ska snart åka iväg. Men jag tänkte att jag testar här innan. Gud. Så det jag ska testa idag är först och främst den här skimriga metallic palette. Och den ser ut, den är mycket mindre än vad jag trodde. Och den ser ut så här. Det jag har sett att de har gjort när de har applicerat det här, det är att de använder en bronsfärg innan de går in med de här skimriga skuggorna. Så jag tänker att vi gör det också. Jag ska först sätta en ögonskuggsbas och det är ju MAC Paintpot just nu för att den kommer hålla hela dagen, för jag måste att den ska hålla hela dagen, så vi kör MAC Paintpot. Så jag tänker då helt enkelt att vi kör en bronserskugga först. Då tänker jag den bronser som jag kommer använda sen. Och det är faktiskt den här från Makeup Revolution. Jag älskar den. Den är så bra. Så jag tar min M441 från Morphe. Och lägger den. In the crease. Så jag var inte säker på att jag skulle köpa den här paletten. För att jag brukar inte använda sån här enbart skimmerpaletter. Jag har den sedan tidigare, men jag brukar inte använda den så mycket. Så då kände jag så här, ska jag verkligen göra det nu? Ska jag verkligen köpa den här? Men jag tänker att vi ger den en chans. Och det finns ju faktiskt andra paletter som också är skimmer. Det var någon som sa om Charlotte Tilbury. Att hon har en, tror jag. Ja. Att hon har gjort massa sminkningar. Så jag tror att det går. För att jag tycker att det är svårt att inte ha matta skuggor och kunna göra mörkare med utan att man gör mörkare med andra skimmer skuggor. Men det här kostar i alla fall 495 kronor. Vi får se om det är värt det. Jag tänker att jag tar fram alla mina borstar som jag använder till skimmer. Ja, det är väl dem. Min brush cleanser. Jag vill typ ha den här, Serious. Den vill jag nog ha på locket. Den är jättefin guldig. Och så kör vi min borste från Episulfi. Så applicerar vi den typ här. Oj, den var glittrig. Vi lägger den där. Den var jättefin. Men det var lite svårt att få. Där fick vi mer. Som ni ser så faller det ner väldigt mycket. Och det brukar vara så med sån här glitterskugga i. Så då lämnar vi den färgen. Alltså så intressant sminkning. Jag har liksom aldrig gjort något sånt här tidigare. Tänk att vi går in med Ulari. De här är mer, den var mer krämig. Och den var mer rosa, men ja, oj, okej. Okay. Vi lägger den precis bredvid. Den här ser ut att vara nästan matt. Så om vi kan ta den med en borste här. Vi tar med en fluffborste, så tar vi här. Ja, den dyker upp lite, ser ni? Att det blir lite mörkare. Det är bra. Jag tycker det blir konstigt när man lägger en skimrig skugga i en crease så här. Men det ser ändå liksom helt okej ut. För att det ramlar ner så mycket när det är skimmer. Men det ser väldigt fint ut. Jag vill lägga lite av den här Orion. Den vill jag lägga liksom som en liten liner. Så vi tar en Kaja borste, vi tar Orion. Och så lägger vi en primer här. Och så lägger vi precis. Ser vad jag försöker göra här. För att jag vet inte, de ser bra ut. Det blir en linje. Men jo, det blir ganska fint. Tycker jag. Så kör vi andra sidan. Det blir väldigt lätt att få till en vinge då.
Och det blir en skarp linje av den här. Men ser ni? Väldigt snyggt. För då bländar den in. Väldigt fint. Jag tänker att man får fixa det här sen typ. Med någon concealer eller något. Oj, oj. Nu har jag massa glitter här nere. Så jag tror inte man ska göra sin bas sen. Nej, absolut inte. Men ja, nu har vi en del skuggor här. Men vi har ju inte testat alla. Inte för att vi ska testa alla, men typ. Om vi kör lite av den här orangea skuggan. Med fluffig. För att bara få in lite värme. Alltså jag brukar aldrig ta en skimrig skugga med en sån här borste. Men det blir ändå helt okej. Vad mer har jag inte tagit här? Om vi tar den här Vega. Och gud, vad ska jag sätta den? Ja, vi sätter den bredvid. Den var väldigt mycket mer pigmenterad. Den var krämig, ser ni? Ni förstår ju att jag bara leker lite här. Men vi tar den vita färgen. Ska vi få in lite av den här Hydra, för annars har jag typ använt alla färger. Jag vet inte vad, men kanske här lite grann. Ja, jag vet inte. Och så mycket under ögonen. Så, vad tycker ni? Alltså jag tycker att det är väldigt fint. Jag har ju liksom aldrig gjort en sån här, alltså helt och hållet skimrig ögons, alltså sminkning. Så att jag är ändå så här imponerad av resultatet. Men jag har väldigt svårt för att göra just bara skimmer. För att jag tycker om att när man ska mörkare skuggor att man då har matta. Men jag tycker ändå att det blir ganska snyggt och så att man kör som en eyeliner. Tyckte jag var ganska, alltså en bra lösning. Men jag har väldigt mycket glitter under. Vi ska lägga på bronzer. Och då använder jag som sagt den från Makeup Revolution. Och sen till highlighter så tar vi... Jag tar den här från Doll Beauty. Så tar vi den. Åh. Alltså den är så fin. Och så tar vi den färgen. Där. Vi kör även rouge från Revolution. Men liksom det här var ju en, alltså så här holiday palett känner jag verkligen. Och det, ja, man får lite julkänsla av den här paletten. Vi kör lite mascara. Och vi kör på Vans Vava Volume. Som jag har börjat tycka om nu. Det går lite period med vilka mascara jag gillar. Men det jag gillar med den här är att man kommer verkligen vid rötterna. Sådär. Och de släppte ju även Liquid Lipsticks. Så det är klart att jag måste testa dem. Jag går in med Mojave. Så här har vi de fyra. Och den känner jag för. Den heter Lucky Charm. Så den testar vi. Det här är perfekt färg för mig. För grejen är att jag har typ inte använt någon av de andra. Jag har bara använt typ My Darling. Och det är den allra ljusaste från de andra liquid lipsticksen. För att jag gillar lite nude. Så jag tycker att det är superbra att de har släppt ljusare färger. För att de tror jag verkligen kommer mer till användning för oss som är lite ljusare i hyn. Och gillar lite mer ljust. Men vad tycker jag då? Slutgiltigen. Det är att jag, om jag inte skulle recensera den, hade jag inte köpt den. För att jag ser inte så stort värde i att ha en sån här palett.
Dock så nu när jag har det på ögonen så tycker jag att det är väldigt fint. Och om man verkligen gillar skimriga skuggor så kan man ju och önska sig julklapp. Men det är också väldigt många färger som jag själv kanske inte hade haft på locket. Utan det är kanske så här några enstaka. Den. Och de två. De här hade jag inte haft på locket. Men det är för att jag inte gör sådana ögonsminkningar. Men när man liksom lägger ihop dem och verkligen blandar färger så blir det faktiskt väldigt snyggt. Så det beror på helt om du känner att du brukar använda de här typen av färgerna på locket. För att jag gör inte det. Men ja, jag tycker inte då att det är värt 495 kronor. Men det är helt preferenser liksom. Att jag gillar mer palett som faktiskt har en matt skugga i sig också. Så att man inte behöver gå in. Visst att alla har en bronzer, men ni förstår vad jag menar. Jag vill kunna bygga upp min ögonskugga. Men som sagt, det blev väldigt fint. Så det är jag ändå glad över. Så jag kommer fortsätta använda den här. Tror jag. Och göra fler såna här skimmer. Ögonskuggor. För man ser ju verkligen gross ut. Men ja. Och med de här lite lipsticksen kommer jag börja använda flitigt, tror jag. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa, just det. In och följ mig. Här. Och på Instagram. Väldigt viktigt. In och följ.